Jag tycker det är imponerande med så stort flygplan som är så tyst. Ja. Den har 40 meter spännvidd, 30 meter lång och har fena som är ungefär 12 meter. Marschhastighet 540 km i timman. Flyger man i 600 km i timman går man ner en mil i minuten. Så den här går lite långsammare. Och det här har varit över hela världen. Och då får man ju ett bra perspektiv på formatet. Och det här är en arbetshäst och K3 i Karlsborg där fallskärmsjägarskolan hör hemma. Det är...